Välkommen till Startsko, är du virtualklubben? Jag är äventyraren Matis och jag är redo för nya utmaningar. Och jag är Jeanette. Du kan delta i klubben genom att titta på klubbfilmerna och göra egna undersökningar med hjälp av det du lär dig. Under klubbens gång kommer vi att bland annat bygga miniatyrmodeller, göra en upptäcktsresa i en skräpkorg och programmera ett eget spel. Nu under första klubbgången kommer vi att bekanta oss med matematiken runt omkring oss. Det finns matte överallt. Jo, det är sant. Matematik behövs då, till exempel när man bygger byggnader. Hur så? Nå, arkitekter gör till exempel miniatyrmodeller av byggnaderna och sedan byggs det i rätt storlek. Där behövs det matematik. Men kan vi inte också bygga egna miniatyrmodeller? Jo, tänk om vi bygger en miniatyrmodell av en staty eller byggnad som redan finns. Första steg i vår undersökning är att hitta ett intressant föremål, alltså staty eller byggnad. När du har hittat ett intressant forskningsobjekt, Jeanette, kan du nu berätta vad följande steg är? Men då ska vi mäta de viktigaste måtten, som höjden, längden och bredden. Var du är där? Och sen när man har fått sina mått måste man bestämma vilken skala man ska göra sin miniatyrfigur i. Så om ni vill göra en 10 gånger mindre figur än den originalfiguren så dividerar ni måtten med 10. Eller om du vill göra en 200 gånger mindre byggnad ska du dela måtten med 200. Och förresten, om du valde en känd byggnad och staty så kan du också söka upp måtten från nätet. Sen kan man bygga sin figur av till exempel marshmallows och pinnar eller lego om man har. En hurdan byggnad eller staty skulle du skapa ifall du skulle vara en arkitekt eller bildkonstnär? Om du vill kan du berätta om din undersökning åt de andra klubbdeltagarna. Du kan fotografera eller filma din miniatyrmodell och publicera den tillsammans med dina föräldrar på Instagram med hashtaggen startloma och startgoedu.